Olafär tillbaka! Ah, hej till den bergena! Har vi någon tradition, Elsa? Beklagar han. Det är min fel att vi inte har någon tradition. Vi drar och finner den bästa tradition som Anna och Elsa har sett i sin helt egen kortfilm. Blir du med mig? Au! Vi drar runt och skickar familjetraditioner. Vi lager sockerstänger. Sockersock! Du hogger ett tre och så pynter du kadaver. Jeg innbrudd i huset. Lovlig på julekvelden. Å, se! Et annet reinsdyr. Hei! Du, dette går virkelig unna! Tradisjonsjakten i gang! Godt å få av seg kull en gang iblant, skjønner du hva jeg mener? Den gikk rett gjennom gitt. Olavs frosne eventyr på Disney Channel.